Och det är Djurgården från vänster i bild som har bollen. Nervös var jag liksom inte för den här matchen. Får bollen lite långt ifrån sig. Det pritsar mot Höje. I E-svenskan tävlar alla 16 allsvenska klubbar om att bli bästa laget i FIFA 16. Under en uttagningsturné tidigare i höst har E-svenskan besökt klubbarna där tusentals supportrar har tävlat om platsen att få bilda lag tillsammans med klubbens bästa FIFA-spelare och vinna 50 000 kronor till sin supporterförening. Vem vinner E-svenskan 2015? Helsingborg fick möta Falkenberg i åttondelen. Falkenberg öppnade hårt och i 14:e minuten petade de in 1-0. I mitten är Rada! Ja, det är öppet mål! 1-0 Falkenberg! Helsingborg jobbade på och i 41:a minuten fick det äntligen in kvitteringen. Åh, vilket anfall i mål! Andra halvlek var jämn, men i 69:e minuten nickade Helsingborg in 2-1 efter en snygg passning. Det är öppet mål! 2-1 blev slutresultatet. Det är helt sjukt! Falkenberg, de snackar om Falkenberg, de har aldrig sett Helsingborg. Så är det. Vad tyckte du dominerade matchen? Jag tycker att de inledde starkt och vi var lite nervösa liksom, men det öppnade sig för oss och vi löste det. I åttondelen mötte Djurgården Kalmar. Inledningen av matchen var trevande och det dröjde till 26:e minuten innan Djurgården fick in 1-0. Sebastian Andersson i mål! Kalmar gav sig dock inte och 74:e minuten satt 1-1. Kalmar var lättade. Ja då! Jäkla gott! Matchen gick till straffar där Djurgården var strået vassare och tog sig vidare till kvartsfinalen. Djurgården är i kvartsfinal. Minsann, Kalmar, fjolårsfinalisten, är utslagna. Nej, men jag, som jag sagt, jag har kommit hit för att överraska och vi vann ju första matchen och det är väl det viktigaste. Nu tar vi nästa match. Välkomna, det har blivit dags för en ny kvartsfinal nu mellan Helsingborg och Djurgården som tog sig ifrån sina åttondelsfinaler här, Ivan. Precis, vi hade Djurgården som vann på straffar efter en riktig rysare och Helsingborg som visade väldigt fina tendenser mot Falkenberg och vann 2-1 där. Mm. Vem ser du som favorit i den här kvartsfinalen? Skulle jag säga Helsingborg då, som tycker har imponerat mest hittills. Mm. Får se om de kan leva upp till det. Det har blivit dags alltså för avspark mellan de här två. Spelandes för Helsingborg har vi Noel Eskilsson tillsammans med Filip Dohan. Tjena, jag heter Noel Eskilsson, kommer från Helsingborg. Jag spelar FIFA 3 timmar om dagen ungefär. Jag heter Filip Dahan. Jag spelar ganska mycket FIFA, men jag går i skolan också, så kanske en timme om dagen. För Djurgården har vi alltså Didrik Ågren tillsammans med Haris Raritinas. Att komma tillbaka och spela, det känns riktigt kul. Det var mycket roligt förra året. Ja, jag hoppas att det blir lika kul igen. Jag har spelat mycket FIFA innan jag flyttade till Stockholm. Från att man har flyttat till en storstad händer mycket annat. Och det är Djurgården från vänster i bild som har bollen. Ja, vi ser båda ställa upp med en rak 4-4-2. En väldigt balanserad formation som är väldigt populär inom svensk fotboll just nu. Vi hade vunnit en match och nervös var jag liksom inte för den här matchen. Fin boll in och titta, den där prickar stolpen till slut. Det var en smart nick, Larsson. Och är lite öppet och är 0 för offside. När de gjorde mål så märkte jag att det var offside, så jag var cool nu. Sam Johnson. Johnson kan skjuta. Ja, han faller. Fälsan. Det är straff. Det skulle passa, men... Det är straff. När vi fick straffen, jag visste inte. Det är datan som avgör den som ska skjuta, jag eller han. Så var det radpil, så det var jag. Så det var bara välja en sida. Ja, det är en onödig straff där. Mot Per Hansson, iskallt, 1-0 Djurgården. Det är snyggt, väntar ut målvakten och lägger den till vänster. En kylig placering och det är 1-0 till Diff. Jag ska säga väldigt överraskande. Under matchens förlopp så vet du, vi hade ju spelet och vet du, vi hade ju chans efter chans. Dahlberg, ja, det här är bra. Dahlberg får bollen lite långt ifrån sig, men vilka dribblingar, härlig räddning. Vi hann inte diskutera något i halvlek för att vi sa ju till bara varandra, vi håller lugnt, vi gör ändå 1-0. Fortsätter som vi gjort första. Just nu måste man få bollen på mål. Det kan komma en retur, det kan komma vad som helst. De måste få bollen mot mål. Smarason på väg in. På väg att springa sig fri och så faller han. Det är straff! Ja, när han fick straff. Alltså, det var ju
jag som gjorde office, så fick straff. Ja, när vi fick straffen så var det liksom, det blev 1-1. Och då kan det bli utjämnat, men de har ju bränt allt. Höje har tagit allt, det pritsar mot Höje. Oh! Och det är Höje som räddar igen! Vilken räddning det är, en fantastisk. Fan vad bra alltså. Alltså. Jag kände på mig att vi skulle rädda. Kan det bli en chans till, Paulsson? Ah, det är väl tveksamt, det blir inte det. Höje den stora matchvinnaren för Djurgården när de vinner med 1-0. Jag sa ju det innan att jag kommer hit upp för att överraska. Vi backar hem och ett skott, ett mål och räcker det. Jag får med förut att vi ska ta en match i gång och ta det lugnt och nu är det helt säkert. Men nu är jag i semifinalen. Det är nu man börjar snacka. Nej, men det är klart, du är glad? Ja, det är klart jag är glad i semifinal. Ja, gud. Kanonräddning gjorde han där. Vad säger du om den? Ja, det var sjukt alltså. Men ja, jag trodde på han att han skulle ta den. Det blev Djurgården som tog sig till semifinal med matchens enda mål. Men det var Helsingborg som pressade på. Ja, de har ju allt Helsingborg förutom just målen. Och tyvärr så är det det som fotboll om. Inte den som spelar finast fotboll utan den som gör flest mål. Och målvakten Höje såklart. Bästa spelare i Djurgården, bästa spelare på planen va? Ja, det ser så ut att vi kan göra ett 5-6 superräddningar. Så verkligen. Djurgården tredje kvartsfinalist vidare till semifinal. Vi får se vilken den fjärde blir. Det var en mycket, mycket spännande match att följa det här i alla fall. Och vi gratulerar Djurgården.